så pratade jag med dem och bara så här, ja, men det var ju lite annorlunda typ. Och de bara, ja, men det var ju en gubbe som inte hade fattat någonting typ så här. Han tyckte det lät skitdåligt liksom, men de fattar ju inte. Det här är ju pärlor för svin liksom. Vi körde ju så här, så jävla, vi är så jävla tokiga liksom, bara kör liksom. Så jävla coolt. Ja.